Godmorgon, nu är klockan 8 och jag och mamma ska ge oss ut på en springtur. Har ni hört något värre? Men jag kan inte ta med den här stora kameran då för att, eller fokusera på att inte svimma av. Så att vi får höra oss efter springningen. Jag är hemma nu. Det är värsta jag har gjort. Det är liksom San Francisco-vägar hela jävla här. Alltså att vägarna går så här. Det är jättemycket backar. Det var ingen kul. Kolla, svetten is real. Orkar man två? Ja. Sådär. Lite tomat. Vill du också ha? Ja, tack. Det här är man bra på. Look at this. Rostat bröd med serrano, skinka och tomat och lite äppeljuice. Fy fan vad gött. Och frukostutsikten är helt okej. Här är min lilla strandoutfit som jag köpte på Zara igår. Ett par jättesöta shorts och typ en linneskjorta. Och med det sagt så ska vi alltså till stranden. Gonna close my eyes and pretend that I'm not here. All these empty faces talking about problems I don't care. I can't wait till sundown cause my body's aching. I just wanna dance, I just wanna dance. Don't you wanna party? Standing in the crowd feeling your heartbeat. Everybody's carefree, everybody's carefree. Don't you wanna party? Standing in the crowd feeling your heartbeat. Don't you wanna party? Don't you wanna party? Nu har vi beställt in en liten cola. Så jävla gött i värmen. Det är liksom våren att känna sig lite bättre. Thank you. Nu fick vi glass också. Gött. Här är min lunch. Jag tog en caprese-sallad. Så det är liksom tomat och mozzarella. Och sen har jag bröd här som jag har skärt upp med olivolja och salt. Pappa har ett helt djur. Ja, today special. William. Jävla vad vit du är. Helt sjukt. Mamma. Det är en bok med kyckling och gräns. Så där, nu är vi tillbaka på rummet igen, eller i lägenheten. Och vi är uppe lite tidigare idag för att vi tänkte att vi skulle försöka ta oss till ett shoppingcenter här i närheten. Så där fick vi upp lite tidigare för att vi ska hinna shoppa lite. Men jag ska bara sminka mig lite nu och sen vänta in de andra och sen tror jag vi går på en gång. Nej. Hej. Mamma och pappa ska dricka lite vin innan vi drar och jag dricker lite Cola Zero. Och så håller vi på att poppa en massa popcorn. Och så har vi nötter och körsbär. Kolla vad gött. Ännu mer popcorn. Jag kommer inte ens få plats. Det här är min outfit. En vit liten klänning och min boybag. Så nu drar vi och shoppar. This ain't walking anymore. Det är jävla svettigt. Är det varmt? Åh. Åh jo. Filma ryggen. Let's go. Har fått en ny väska, William.
mer på hard rock. Nu får vi ha beställt mat. Du ska äta mat. Ja. Jag ska äta nachos med utan bönor och med pulled pork. Pulled pork. Jag tänkte prova en hamburgare. Nej. Tog du seriöst en hamburgare? Ja, det gjorde jag. Åh, oh, herregud. Det är det enda jag kan säga på engelska hos hemma. Det är ganska likt det svenska. Lilla nachotallriken. Ja, hur? Det var jättegod. Gött. Gött. Är din? Ja, du tog hamburgare som vanligt. Jag har tagit typ fajita, så det är bröd här i. Sån här lite mindre typ tortilla. Och så har jag sour cream och guacamole, lite ost och grejs. Och sen fick jag in beef med jalapenos, jalapenos. Och mamma tog samma fast en vegetarisk variant. Köttagning 1. Hej, hej, jag ska handla på marknad nu. Typ örhänge, för jag tappar min örhängesplugg på hard rock. Yes? Här. Kolla, de här fick jag för 12 euro. Snyggt. I'm about to lose my mind, I'm going crazy. Lately I've been feeling every day the same. So I'm just gonna close my eyes and pretend that I'm not here. Cause I just wanna dance, I just wanna dance. Don't you wanna party? Sending in the crowd feeling hard. Oh, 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 oh. Ja. Du ska väl gå ner mer? Men jag orkar inte. Så. Hållningen. Och dra rätt upp kroppen. Det är som en banan rak i ryggen. Jag ska se vad den andra gör. Jävlar vad jag har bränt ryggen. Fy fan. Wax off. Wax off. Karate kick. För mig det här. Vad fan ska det här hjälpa? Ja, det är DJ-träning. Alltså, säg. Want a knife? Ja, men Eddie Murphy för fan. Golden shard. Alltså, säg. Want a knife? More than a happy birthday. This one's for you and me. Living out a dream. We're up right where we should be. When my arms are wide. I open my eyes. Kolla, vi har publik. And all I want to see is a sky full of lighters. Vad var det i den där Cola Zero? Nu kommer rappen. Nu kommer rappen. I wake up, I fell asleep, I was a king, I woke up still the king. Nej. William, kom och hjälp mig. I had a dream, I was king, I woke up still a king. Kör det med lite. I had a dream, I was king, I woke up still a king. Vill du prova DJ-båset? Nej. Absolut. Want a knife? Nu går jag hem. Hej då.